påverkar inte så mycket, men när det blir två, då blir det kännbart. Mm. Oj, oj, oj. Skottet, det sitter i krysset det där! Och vem är det som stoppar in den där bollen? Sex skjuttare uppställda, bollen kommer alldeles för långt in där. Men man gör det bra ändå i VSK, ska bollen in då? Nej, det ska den inte. Så blir man lite stillastående här i försvaret i VSK, då öppnar det sig för Alexander Kim. In på kroppen på de flesta motståndare. Men han går långt bak, sitter den? Det var uppkomst. Man har lärt sig spela bandy i... Holmberg i ribban. Här är Nyberg som är en skicklig genombrottsspelare. Kommer långt där skottet då? Det tar Kjellson. Ja. Och den känns nästan otagbart om man får en bra träff. Ja. Här då Christian Frohn får ett kanonläge. Vilken brytning! Esbjörn varit ganska anonym tycker jag i första halvlek. Nu ska vi se Erik Pettersson. När Erik Pettersson avslutet då? Som nästan samtliga har varit variant på Kim. Och de nickar undan här. Zojev. Erik Pettersson. Oj, oj, oj! Lite slow motion och ändå inte kommer döma. Nej, det är jättesvårt. Här då, Kasper Sandgren. Bra läge nu för VSK och så droppar man bakåt. Nej, och där sitter den! Där sitter den! Jag trodde först att nej, vad gör VSK när man inte går på avslut direkt? Men Oskar Grön fyller ju på och sätter dit 1-1. Någonting som känns annorlunda i en sving i alla fall. Oj, oj, oj. VSK då får en tackling. Då är straff för VSK! Ja, straff VSK. Daniel Johansson mot Birgersson. Han tar det Birgersson! 2 poäng i svenska cupen. From mot Kjellson. Åh, Kjellson räddar den! Och ta i. Och den går i mål till slut. Mot Kjellson. Och den sitter i ribban. Mellan och den sitter i mål.